Den parlamentariska demokratin. Det är det bästa systemet vi har att tillgå. Sina brister till trots. Men vi kan inte ta den för given. Ett av de största problemen är politikerna. Som istället för att se till att vi har ett rimligt fungerande samhälle har kommit att bländas av kampen om makten. Dessutom är de flesta politiker olämpliga. Många av dem saknar både bildning och erfarenhet från den riktiga världen. De är framavlade i en bubbla. och Ingen av dem hade nått sin position utan att mygla, armbåga sig fram och trampa på andra. Dessutom är de fantasilösa och totalt oförstående inför dynamiska processer. Jesuitfilosofen Josef Maureder han har formulerat tesen att det sunda förnuftet är beroende av inre frihet. Alltså att det sunda förnuftet är beroende av inre frihet. Och Vem kan väl ha mindre inre frihet än den som är uppfylld av att omforma samhället på ett visst förutbestämt sätt efter vissa fixa idéer. Dogmer och sunt förnuft går helt enkelt inte ihop. Maurer han han utvecklar resonemanget. Han menar att om inre frihet saknas, då förvrängs varseblivningen. Och Rationella grunder överskuggas då av emotionella låsningar och då blockeras beslutsförmågan. Applicerat på våra politiker så är den en ganska träffsäker observation. Dogmer och verkligheten går inte heller ihop. För verkligheten den är som den är och den har sin egen spontana utveckling. En utveckling som bygger på erfarenhet, mångfald, frivillighet, samarbete och företagsamhet. På frihet helt enkelt. Men in i denna delikata process så, så kommer politikerna inklampande och petar. Och vad kan väl möjligen gå fel då? Maktens ovilja mot inlärning den beror på att politiker har fixa idéer. De kanske vill väl. Men att försöka tvinga alla in i en enhetlig ideologisk modell, det slutar aldrig väl. Det landar alltid i vissas överhöghet över andra. Andra som för sin del absolut inte vill leva i ett politiskt experiment. Varje gång politiken beslutar att något ska vara på ett visst sätt då utestängs ett oändligt antal alternativ. Även det alternativ som är bättre. Enklare hade kanske varit att låta spontan utveckling skapa ett antal olika alternativ, bland vilka människor kan välja fritt efter eget huvud. Få saker är så förödande som politisk kontroll av utnämningsmakten. För även om självaste regeringsformen, alltså våra grundlagar, föreskriver att myndighetschefer ska tillsättas utifrån duglighet, så är det ofta partibok som avgör. Vilket leder till att man sätter andra människor än de dugligaste till att leda verksamheten. Och då går det som det går. Politik den, den handlar idag huvudsakligen om makt. Makt över andra Det är en beroendeframkallande drog. Det är som sagan om ringen. I kampen om makten helgar ändamålen medlen. Och I skuggan av denna maktkamp så glömmer politikerna bort vad som är viktigt. Nämligen att se till att landet fungerar på ett rimligt sätt. Men så är det alltså inte utan istället så kommer allmänintresset i andra hand efter makten. Den parlamentariska demokratin. Det är en tanke om att folket väljer representanter som i sin tur sköter verksamheten och som är bundna av respekt för medborgarnas fri och rättigheter. Tanken var aldrig att ge vissa total överhöghet över andra. Tanken var inte att reducera medborgarna till undersåtar. Demokrati det är att fredligt leva tillsammans i en kompromiss. och Det förutsätter ödmjukhet, tolerans